Så där, 45 minuter spelade. Vad säger vi om den första halvleken? Vi kom inte riktigt upp i det. Varken i pressen eller vad heter det, tekniskt. Men när vi väl har bollen, det behöver vi få upp. Får vi upp det, kan vi spela loss deras första press, så tror jag vi har större chans. Är det något specifikt i spelet som du känner att det här måste vi ändra? Eller är det liksom överlag, liksom bara upp med tempo och liksom upp med press, rörelse? Och... Ja, upp med tempo, upp med rörelsen lite. Jag tycker vi har det hyfsat bra, men vi behöver sätta passningarna också. Både personligen och som lag behöver vi sätta passningarna bättre, komma loss. Så tror jag vi har det bättre. Hur gör man det liksom att ses för att få igång alla? Liksom det är väl... Var och en har ju ett ansvar, men hur får man igång det ansvaret? Nej, men det är alla att pusha varandra. Om varje gubbe tar sina meter, så vet vi. För vi har uppdragsvägar, så det gäller bara att hitta dem. Tar alla sina meter, så kommer vi lösa det. Ja. Stort lycka till i andra. Ja, stort tack.